Som ni alla vet så gästas jag ikväll utav Fanny som spelar Billy i Vintergatan. Savidal. Ja, den intergalaktiska hälsningen. Precis. Savidal. Men nu, Fanny, har det blivit dags för... Utmaningen. Jajamensan, utmaningen. Och vad ska du utmana mig i, Fanny? Jo, alltså, min rekordtid i att sätta på sig en sån här rymddräkt är 1,5 minuter. Och jag är lite nyfiken på om du kan slå det. För jag tror faktiskt att det här är galaxens bästa tid. Ja, det tror jag också. Jag ska försöka. Och rymddräkten består av flera olika delar. Hjälm, skor, handskar. Vi kör igång. Du får hjälpa mig, va? Lite grann. Ja, det är en del. Det är en del. Jag ska försöka slå det inte galaktiska rekordet. Kontrollrummet, starta klockan nu! Här, i med fötterna där, ja. Som en overall. Som en overall. Så. Och så andra foten. Oj. Så andra foten. Liksom fastnar. Det är inte lätt. Så. Och sen kommer huvudet. Huvudet? Ja, genom den här ringen. Så. Sen kommer armarna och axlarna. Så gott det går. Sen har jag en dragkedja. Du kan slänga på dig skorna så länge. Och handskarna. Sen då? Kör vantarna. Just det, handskarna. Här är selen och ryggsäcken. Så den ska in i armarna. Där ena, där är andra armen. Och så får du ta emot här mellan benen. Va? Här kommer två. Där kommer. Snöre. Två snöre. Där kommer en slabb. Vad ska jag med? De ska du spänna ihop med... Här, en grej som sitter där. Hittar du det? Ja. Här, de här ska skruvas i. Det är syringkakor. De ska skruvas i de här. Så. Så om du tar en sladd så kan du skruva i den där. Det går ju snabbt där. Tack. Den var så svettig. Livsviktigt. Rymdhjälp. Oh. Sådär ja. Den är på. Vänta. Snart. Så! Så! Färdigt! Stoppa tiden! Kontrollrummet. Vad fick jag för tid? Det tog 1 minut och 48 sekunder. Det var nära, du. Det var nära, du var duktig. Ja, hur många gånger har du tagit på dig en sån här dräkt? Det är väl över 200 gånger. Ja, då förstår jag varför du har rekordet. Kom, Billy. Nu går vi på upptäcktsfärd i Bolibompa-studion.